Är vi redo, mina kompisar? Under Sportfiskemässan 2024 tog jag tillfället i akt att få prata med några av dem som byggt upp den fina bransch vi har idag. Hur mycket deg drar en av Sveriges bästa båtförsäljare in? Erkänner du att du var kaxig? Ja, herregud. Vad jädrar du? Du anar inte. Jag gräver bakom fasaden på sociala medier och får många fina samtal. De look really good. How come you got it all? Vad kul, vilken bra fråga. Ja, kungen av Kalmar. Vilka hinder är du stöter på i ditt jobb? Trumman. Stort tack för allt ni gör. Varmt välkommen ska du vara till Lejons soffäng. Så att du hör lurar. Våra 10 minuter med ingen mindre Niklas Bauer har börjat. Åh, härligt. Ja, jag är så glad. Vi sitter här på söndag och äntligen får tid att komma hit. Mm. Har ni haft mycket att göra? Det kan man lugnt säga. Det var helt galet. Alltså. Gårdagen var ju... Ja. Det var helt fantastiskt. Ja. Det var väldigt kul att se vilken skillnad det var på fredagens besökare och lördagens besökare. Fredagen var verkligen så där nördar, dyra prylar, avancerade frågor. Igår var det mer så här, hej, jag ska börja flugfiska. Hej, jag ska börja flugfiska gädda. Det var jättekul. Ja. Känner du att du har mycket impact på folk som vill lära sig att börja flugfiska? Alltså, det är ju, man blir nästan rörd när folk kommer och säger så, det är du som är orsaken till att jag börjat flugfiska. Det är du som är orsaken till att jag börjat flugfiska gädda och sådana saker. Så det är svinhäftigt verkligen. Ja. Men jag gillar ju det också. Alltså, jag tycker ju om att lära ut och sådär, så jag tycker att det är en kul grej. Mm. Så ja, det känns som att det är en stor del. Alltså, jag tror att man ser ju det mycket på YouTube, ja. Men nu när det är så här många som vill faktiskt lära sig att flugfiska, finns det något sätt man kan hänga med dig och lära sig att flugfiska? Nej, jag brukar hålla en och annan kurs någon gång sådär. Jag brukar köra flugbildningskurser lite då och då. Mm. Det kör vi med butikerna. Det brukar slängas upp något schema på Flydressings hemsida ibland. Men man hinner ju inte med allting. Nej. Det är omöjligt. Men, lite kastkurser. Kastkurser finns det. Många butiker har faktiskt kastkurser runt om i Sverige. Sådär, så att, men man kan ju faktiskt lära sig i stort sett allting från YouTube idag. Så det funkar ganska bra. Och där har du varit med sen start skulle jag vilja säga. Vet du när du började, när du var med på första YouTube-filmen? Ja, första gången vi var med, det var ju Fly vs. Jerk 1. Och det var ju 14 eller 15 år sedan. Då. Så, var det du och Trumman eller du och Claes? Nej, det var jag och Joje. Just det, Joje. Så det var ju riktigt tidigt. Alltså. Ja. Och sen så har det bara, YouTube har blivit mer och mer självklart för er. Ja, absolut. Ja. Absolut. Det har ju blivit en plattform, det och sociala medier har blivit otroligt viktigt för oss i dagsläget. Hur viktigt är det? Jätteviktigt. Ja. Men jag skulle säga att det finns ingenting som slår det personliga mötet. Nej. Att stå här och prata med folk, det är ju det absolut häftigaste. Mm. Men det är ju coolt att se, ja men du vet ju själv, du är ju precis lika stor inspirationskälla som jag är stundtals. Men just det här att man möter människorna som har sett den och sådär. Man får nästan be om ursäkt för flickvännen som har stått och sett alla gäddfilmer som någonsin har gjorts. Och suttit på fredagkvällar och tittat med mannen där. De brukar säga, ja vi har sett dig också. Men det är ju superkul. Ja, absolut. Har det alltid varit en dröm för dig att få jobba så här intensivt med fiske som du gör nu? Hur länge har du jobbat med Only? Jag har bara jobbat med fiske. Hela ditt liv? Ja. Hela livet? Jag har aldrig gjort något annat. Är det så? Jag har delat ut post på sommarloven. Ja. Jag har jobbat på en fiskodling på sommarlovet. Ja. Men när jag slutade gymnasiet så gick jag på Sävenfors vattenbruksskola. Mm. Som är typ en förlaga till Forshaga. Mm. Som du gick. Ja. Och sen började jag jobba i en sportfiskebutik. Och sen har inte jag gjort något annat. Men jag kan wow. Ingenting annat än där. Jo men det är klart. Du kan binda flugor. Ja. Oj, men det är ju fortfarande samma sak. Har du någon aning om hur många flugor du har bundit? Nej. Men det är inte så många flugor som folk skulle kunna tro eftersom flugorna vi binder är ganska stora. Ja. En gäddfluga kanske tar en timme. Ja. Så jag tänkte, nej, inte vet jag. Jag kanske binder 1000 flugor per år. Ja, 45 år och så minus. Jag började när jag var 8 och så kanske 30-40 000 flugor kanske. Binder du 1000 flugor om året? Ja, men det tror jag. Men det är inte konstigt att jag kan snå flugor från din ask då? Det är det bästa när man fiskar med Niklas. Man bara, och den där var mycket finare. Då vet du hur mycket. Nej, det kanske inte är 1000 flugor. Men det är någonstans mellan 500 och 1000 i alla fall. Det är typ 3 per dag. Ja, då binder de inte 1000 flugor då. Nej. Men om man ska fiska havsöring så kanske man binder en ask olibagus på en kväll. Ja, och det är kanske är 20 stycken. Då binder man lite borreflugor så gör man en ask med jiggflugor. Det kanske är 20 på en kväll. Så att, men det säger kanske närmare 500 då, 1000 då. Jag satt som mål i april att jag ska binda en fluga om dagen.
när jag är uppe. För det är ju ändå snö i Umeå. Ja. Och sen så har jag förhoppningsvis flugor för en lång stund. Du kommer ju snå mig när vi syns. Men det är klart. Det är klart, det är det bästa. Så han märker inte när några flugor försvinner. Nej då, det är lugnt. Känner du att just flugbindning har blivit större i... Med sociala medier och YouTube? Ja, nej, men alltså med åren, oavsett vad det är, om det är YouTube eller vad det är. Alltså för mig är flugbindningen otroligt viktig. Mm. Det är någonting som jag tycker är väldigt kul. Det är kul att lära ut. Ja. Men jag tycker också det är kul att sätta mig när man kommer hem också och binda flugor efter en lång arbetsdag. Det är ett sätt att koppla av. Mm. Men jag tycker också att det har blivit större. Förr var ju flugbindning, när jag började så var flugbindning ett sätt att binda billiga flugor. Ja. Det var liksom att man kunde istället, det gick inte att köpa så mycket flugor, men det var billigt att binda sina egna flugor. Mm. Nu är ju flugbindning en passion, en livsstil, en, precis som att gjuta sina egna beten. Ja. Man vill göra någonting som de andra inte har. Ja. Så att, ja, det blir, jag tycker det blir större och större. Mm. Det kanske är färre som håller på med det, men de som håller på blir nördigare och nördigare. Såklart. Mm. Är det svårt att komma på nya mönster? Mönster, ja men precis. Du kom ju på den här Muras-flugan med floating i framför. Ja. Hoverfly som är min absoluta favorit. Nej, jag tycker, alltså vi har ju ett helt spinbransch som skapar coola trender. Så det är bara att sno deras godbitar. Ja. Ja, men vi har ju bundit Ned-flugor. Alltså jag menar en typ på Ned-krok med flytande bak. Alltså det är ju bara, de gör ju det. Vi kan ju bara kopiera det med våra flugor sen. Så. Nej, det det beror väl på. Är man, om man inte vet vad man håller på med så blir det kanske svårt. Men om man har lite så här, men det här skulle jag vilja göra och det här är min intuition att göra det. Ja. Så det är väl bara prova. Ja, ja. Går det inte bra, jag får ge till Matilda då. Så. Jag kommer fånga fisk på den ändå, för det sparar mig så mycket tid. Nej, men det är väl bara prova. Allt funkar ju. Sen får man väl bara liksom, ja visst, det är ett och annat går väl i sopkorgen, men det mesta går ju faktiskt att använda. Ja. Ja, men verkligen. Min PB, eller nu är det inte min PB-gädda längre, men den som jag tog från flytring, den var ju den fulaste flugan jag någonsin har sett. Liksom. Stod backing åt alla håll, liksom. Men den fångade fisk. Ja. Jag tror att vi är lite rädda egentligen, att vi gärna vill bygga snygga flugor, binda snygga flugor. Man kanske skulle tänka lite mer på att egentligen inte hur de ser ut när den är klar, utan hur de ser ut när man drar den i vattnet. Ja. Just det här med att binda gummiben framåt som viker sig bak när man fiskar. Jag tror man skulle kunna våga lite mer också. Det är bara att det ser ut som skit när man lägger en bild på det eller sådär. Så jag vet inte. Det finns, man kan göra precis vad som helst. Det finns ju inga begränsningar alls. Nej. Vilket är coolt. Men jag är väldigt nyfiken. Vi såg ju nyligen en helt fantastisk film från Väröj. Mm. Där du tog dig och fiskade hällflundra på fluga. Hur startar en sån idé? Vi har ju gjort det förr. Ja. Alltså, vi har ju fiskat ganska mycket i Nord-Norge och alltid haft flugspöt med oss. Jag fick en sej som fortfarande är norsk rekord, tror jag, på strax under 15 kilo på fluga. Oh, wow. Så att, och det har vi har gjort en film om sejfiske på fluga också. Men vi har fiskat lite hällflundra förr, men vi har ju startat ett nytt koncept på YouTube, på Visions YouTube-kanal som heter Fly Maniacs. Yep. Och hela konceptet bygger på att vi ska försöka, antingen ska vi göra saker som är väldigt cutting edge. Det ska vara liksom, man ska tänka utanför boxen. Eller så ska vi fiska arter som är vanliga fast på ett annorlunda sätt. Ja. Dan och jag sitter i någon flytring och kastar med stora möss i någon öringsjö i Värmland. Och har de som hoppar och tar dem. Eller vi ska fiska färna. Eller vi fiskade karp alldeles nyss nu. Och sådär. Vi har massa dumheter. Ja. Men hällflundra är ju någonting som jag tycker är skitballt. Jag älskar ju fiskarten sådär. Och den funkar ju rätt bra på fluga. Ja. Jag snackade med några kompisar uppe på Camp Hallebatt där uppe och de sa, ja men då bara, ja men självklart, vi kommer upp och guidar er, bara det här blir ju skittufft. Cool. Liksom, sådär. Så att, så det blir bra. Ja. Han fick välja vecka, på hösten kommer de in grunt, de äter tobis och då har vi de här stora fiskarna som kommer in. Så att det gick ju långt över förväntan. Hur många fick ni på en vecka? Vi fick 24 hällflundra på fluga. På 5,5 fiskedag. Men det är också filmdag. Du vet ju själv hur det är. Det är ju intervjuer, det är ju bassa allting sånt där. Så att sjösjuka fotografer och det är liksom, det blir ju allt sådär. Så, det var ju långt över förväntan. Ja. Alltså på första spotten vi kom, då hade vi fått, jag tror, 8 hällflundra efter 2 timmar. Så det var ju helt galet. Ja. Alla andra båtar bara, vad gör ni liksom? Ja. Så det var ju hur kul. Och guiderna var så jävla impade. Är det så? För de har aldrig liksom sett. Nej. När de fiskar med gummijiggar, då går de och nafsar. För de vet att det här är inte liksom,
Daniel då, Eskilsson som vi pratade, han som guide oss, han sa ju det. Jiggarna, då, de vet att det här inte är mat. Mm. De är liksom nyfikna som går och nafsar. Men era flugor, det är liksom att de bara går och dödar dem mot huvudet. Så att de vet liksom inte vad det är. Så han har ju massa idéer nu att han ska binda flugor med, på jiggskallar. Och han har massor med guidningar för hälleflundra på fluga till i år och sådär. Så det är ju skithäftigt. Det inspirerade mig, jag vill ju. Alltså, ja, det är skitballt. Så coolt. Ja, och det är egentligen... Det är som att fiska gädda. Ja. Lite tyngre grejer, men det är inte svårare än att fiska gädda. Man får vänta lite grann. Men huggen är ju coola. Sen är de ju lite, när de kommer så här så drar de lite i flugan först. Så man känner dem på vägen in och så tittar man efter. Då följer de efter och sen kan man lalla runt. Ja, men och vi såg ju GoPro-klippen. Ja, ja. Alltså precis bredvid båten där de kommer upp och så bara följer dem. Det, alltså... De är jättetacksamma för de berättar ju att nu är vi på väg liksom. Så det var stoppa ner kameran så får ni oss på film liksom. Ja, men det är så sjukt. Svincoolt. Så coolt. Så... Nu, jag har faktiskt en filmtur som kommer. Vi bytte med till världsrekordtafsar. Ah, kul! Så vi har en film. Jag ville fråga om det, men jag visste inte om jag vågade. Okej. Får du hinta om något mer? Ja, men det gick bra. Det gick bra, okej. Okay. Så det här kommer på YouTube alltså när Niklas Bauer fiskar med... Paolo där, ja precis. Ah. Så men jag fick fiska med 10 kilo tafsbett, så det var ju snällt av honom. Ja, ah, körde han lättare? 8, ja. Okej, ja men... Du vet ju själv, det är ju inte tjockt. Nej, det är super tunt. Jag har gjort några försök. Ja. Men det var ännu tunnare än så. Ja. 10 minuter har redan gått. Okej. Men... En fråga? Ja. Ingen aning om vad det är. Vilka tre saker hade du räddat om din bostad hade börjat brinna? Oj! Oj. Menas med att familjen är ur då, eller? Ja, men familjen är ur, hundarna familj och hundar ur. Och fru är ur och sådär. Ja. Är det backtailförrådet? Ja, det är fan dyrare än guld nu för tiden. Alltså, det är nog flugaskar, flugspön. Och kanske ett fint inramat diplom. Som hänger på väggen nu för tiden. Och vad är det för diplom? Ja, vi pratade om någonting annat alldeles nyss. Ja. Okej, okay, kolla på videon som kommer. När kommer den? Släpper ja, i maj tror vi. Också. I maj? Ja, men gud vad spännande. Det finns en hint i vår monter nu, men det är ju lite sent när ni väl tittar på ja, det ja, men jag ska gå och kolla på den här i alla fall. Nej, men flugaskar. Jag brukar faktiskt ta ut flugaskarna före jag tar ut spöna i bilen när man parkerar någonstans. Ja, men det är bra. För det är så jävla mycket jobb. Ja, ja. Du vet ju själv hur det är. Ja. Två askar med gäddflugor, det är ju... Det är ju många veckors jobb. Liksom. Det är ju det. Så vi hoppas vi får till något fiske i vår, så vill jag ta med mig kameran och filma det här. För vi har ju aldrig fiskat på kamera tillsammans. Nej, nej. Du har filmat några gånger. Jag har filmat några gånger men jag har aldrig fått fiska med dig med en kamera. Så det ska vi göra. Det fixar vi. Så det får ni hålla koll på och checka in filmen när de fiskar hälleflundra och håll utkik på den andra. Super. Tack snälla Niklas. Tack och hopp. Hej då.